Just det, beskedet är alldeles färskt. Det blir alltså en byggstrejk imorgon bitti som det ser ut. Jag är med båda sidorna i konflikten här. Vi börjar med byggfacket, Johan Lindholm. Varför säger ni nej till det här budet? Nej, förslaget är tomt. Det saknas mycket av de framtidsinriktade frågor som vi hade velat få lösningar på. Och det, ja, där är vi. Vi kommer till att vi pratar ordning och reda, få bort låglönekonkurrens och lika behandling ute på våra arbetsplatser, så hade vi gärna sett få till lösningar kring vårt huvudentreprenörsansvar och vässat det ytterligare lite. Samtidigt har ni fått ett bud på 2,2%, likadant som Märket och andra förbund som har tackat ja till. Ja, men den här avtalsrörelsen har inte handlat om procent överhuvudtaget. Den här avtalsrörelsen har handlat om att man har försökt grusa och förändra vår förhandlingsordning, det vill säga förändra våra lönesystem. Och det har vi varit tydliga med att det accepterar vi inte. Så vi har inte fått prata de frågorna på ett bra, vettigt och konstruktivt sätt som jag hade sett. All right, vi ska vända oss till byggarbetsgivaren och Sveriges Byggindustrier, Ola Månsson. Vad är din reaktion på det här nejet? Ja, min reaktion är att det är oansvarigt att säga nej. Den här hemställan handlade bara om den kostnadsnivå svensk industri har råd till. Det handlar inte om någonting annat. Den var ren och det var det enda vi skulle svara ja och nej på. Kommer det bli strejk nu och vad får det för konsekvenser? Jag har inte hört att Byggnads har sagt något annat än att det blir strejk imorgon. Och vi tar största allvar på det. Det blir 9700 yrkesarbetare som blir drabbade imorgon utav en strejk. Och vi kan inte göra någonting annat än att förbereda det, vilket vi har gjort hela tiden. För det här kostar oss så mycket pengar och det kostar samhället mycket pengar. All right, tack så hemskt mycket för det. Båda två, som det ser ut, ser det alltså ut att bli byggstrejk imorgon bitti. Peter.